I A-uppgiften så ska jag bestämma funktionens nollställen. Alltså jag ska bestämma när f av x är lika med 0. Så då ersätter jag f av x med 0, så får jag ju då att x adderat med 2, x minus 4 ska vara lika med 0. Och det här är ju 0 när någon av parenteserna är 0. Så om x är minus 2 eller om x är 4, så blir hela funktionen 0. Så funktionens nollställen är ju då när x är lika med minus 2 eller när x är lika med 4. I b så får jag veta det att funktionen har ett värde när x-värdet är 5, som är 7. Det finns ytterligare en punkt som har funktionsvärdet 7. Frågan är då vilken punkt. Och då är det så här att den här funktionen är en andra grads funktion och då har den en symmetrilinje. Och symmetrilinjen ligger mitt emellan de här båda nollställena. Så har jag ett nollställe som är minus 2 och det andra nollstället som är 4. Så får jag symmetrilinje när x är lika med, och så sen så adderar jag ihop de här. Så jag har minus 2 adderat med 4 genom 2, som då är följande. Det är 1, det blir 2 delat med 2 som är lika med 1. Så symmetrilinjen har jag när x är lika med 1. Så på lika stort avstånd från, eller på höger sida, så har jag funktionsvärdet som jag har det på lika stort avstånd på vänster sida av symmetrilinjen. Och här ser jag att avståndet från symmetrilinjen, som är x lika med 1, till 5, det är 4. Så avståndet är 4 steg höger, kan jag säga. Det där är väl inte strikt formellt matematiskt då korrekt, men symmetrilinjen befinner sig, eller den här punkten befinner sig 4 x-steg till höger. Och då har jag samma funktionsvärde om jag förflyttar mig 4 stycken steg till vänster om det här x-värdet, alltså om jag minskar x med 4, alltså till minus 3. Så när x-värdet är minus 3 så har jag också funktionsvärdet 7. Sådär.